Ni känner mig, många utav er där ute. Ni vet hur jag funkar. Ni vet att jag är frispråkig. Jag gillar att snacka. Och jag har alltid i min barndom så här älskat att dela med mig av min åsikt om någonting. Det kan vara vilken färg en blomma ska vara, vem som ska starta forward i Arsenal, eller vad fan som helst. Men sen jag blev youtuber så undrar alla vad jag tycker hela tiden. Jag orkar inte säga vad jag tycker. Jag bara liksom så här, börjar ifrågasätta varför vill alla veta vad jag tycker hela tiden. Men ändå så väljer jag att vara en bror. Och eftersom jag har fått nya icons hops nu och jag har fått 27 miljarder förfrågningar på Instagram om ja, vilken spelare man ska ta, eller vilken pack man ska ta i de här nya icons hops, så har jag tänkt gå igenom allting. Men innan vi gör det, tycker jag ska lämna en like på när vi åker Telegram och subscribe min kanal för mycket, mycket mer sådär i framtiden. Ja, som ni hör så är det ju inte lätt att vara jag. Och kan vi börja snacka lite kort om mitt lag här först innan. Vad tycker ni kring det här laget när helgen? Jag tycker att det är ett jävligt starkt lag faktiskt, varför att bänken är helt bra. Ja, ni förstår ju såklart att det där var ju icons hops lag. Men här har vi laget i nuläget va. Och vi har ju Cantona, vi ska ju göra Cantonas SBC. Ni såg ju säkert 700 baljor han gjort för mig. Och 471 assist, så vi snackar 1131 poäng. Såg du den matten? Ja, men som sagt, vi har gjort typ två av de dyrare i Cantona. Jag ska göra Cantona under eftermiddagen. Vi kanske får lägga ut en mille typ ungefär för att få honom. Men vi kommer få Prime Moments Cantona som är en av de absolut bästa spelarna i spelet. Och det kommer bli skitnice. Men jag funderar på, eftersom vi drog en varann som är untradeable, så funderar jag på om vi inte ska sälja Alaba, Davis och Kimmich. För då drar vi in, ja men cirka 3 miljoner på de tre. Och då har vi 3 miljoner att kunna köpa en, eller vi använder Bender då till exempel. Säg att vi använder Bender. Vi skulle till och med kunna göra så att vi bara säljer Alaba. Och liksom så här, säg att vi gör så här. Vi sätter in Sambrotta där i mitten och så spelar vi Bender så här. Bender får full cam, Varann får full cam. Och det är inga problem så. Det är det jag funderar på att göra, så vi kör Sambrotta Varann så där och fortsätter lira Kimmich. Men jag vill ju lira 4-4-2 fortfarande, eller och byta formation till det. Och då behöver vi ju sälja Kimmich. Då behöver vi en annan spelare då. Tänker ni så här, Matteus? Och tänker jag så här, nej, inte Matteus igen. Men vi får se vad som händer, hur jag gör det här och allting i alla fall. Jag behöver ta ett jävla beslut och jag tror nog att det finns en klok liten papito där ute. För att jag tycker inte att Alaba är värt sitt pris. Jag köpte honom för 900 000. Han har ju gått ner lite tror jag. Ja, men han ligger någonstans där på 800-900 någonting. Så jag tycker inte att han är värd sitt pris helt enkelt. Så därför vill jag sälja honom. Inte för att jag har så mycket annat bättre alternativ, men så känner jag nu läget. Sen är det ju Sambrotta och Davis helt jävla galna va. Men som sagt, vi får se exakt hur vi gör. Vi skulle kunna använda Joao Cancelo också, även han. Men ja, vi får se som sagt. Alltså, jag vet inte. Men det har vi i alla fall snackat lite om mitt lag. Vi hoppar in och kikar här nu på Icon Swap som är så otroligt intressant faktiskt. Alltså det är, jag måste säga att det är den bästa Icon Swapsen jag sett tror jag. Vi börjar med de här otroligt populära paketen som vi har sett att vi har 81x25, och sen har vi 83x25, 84x20 då till exempel. De här paketen är otroligt populära just nu och det är lätt att se varför. Här får man alltså en moment-spelare på bara 5. Den tycker jag är väldigt billig faktiskt. Alltså 5 stycken för att få en ikon moment. Alltså alla de är ju bra ändå, förutom typ Ero. Men de här packen, de är väldigt, väldigt, väldigt bra. Framförallt de här, jag skulle väl kanske ta den här 83x25 före den här faktiskt, måste jag säga. För att, ja, nej jag vet inte. Man får i och för sig en hel del 83. Ja, skitsamma. Gör lite vad ni vill där. Men jag kommer göra den här förmodligen 81x25, för det är bara en token som krävs för det. Så nu har vi ett Icon Moments pack. Jag tycker, det här är fan en bra grej ändå. Alltså framförallt om ni inte har så starkt lag. Jag tycker ändå att det är ett ganska bra lag liksom. Jag har mycket untradables. Har ni inte mycket untradables så tycker jag att ni ska chansa. Kör på den här. Sitter ni med bara tradables i ert lag, kör på det här Icon Moments paketet för att jag tycker att det är jävligt bra. Det är bra value. Vi kan kolla lite på Schweini då. 3 stopp, 3 star, high high. Och det tycker ju ni är skitnice. Och han har ett bra kort. Alltså det är inget fel på den här grejen. Otroligt bra defensivt. Han har high high, 97 i stämmerna, bra styrka, bra aggressivitet och sådär. Det här är spelare som jag kommer att älska att få testa i de här temalagen som vi kör. Vi kanske kör ett Bayern München lag och det är väl där han kliver in i laget kanske. Men saknar ju lite pace. Han saknar mycket pace. Ni kommer behöva slitas mellan en engine och en skugga på den här grabben. Bra player traits också. Team player där ser ni. Bra shot power. Som sagt, bara 3-3 dock. Men för 6 stycken såna här så tycker jag ändå att det är ganska bra. Sen har vi 92 plus Icon Moments, attacker eller midfielder. Och det här 92 plus, jag tror att det lurar en lite mer än vad ni tror. För att typ alla Icon Moments offensiva spelare har
92 plus. Så det säger inte så mycket mer än att ni får en mittfältare. Ni kommer inte få en back i alla fall, men man kanske vill ha en back, man kanske vill ha Maldini, men det tänker inte IE på. Men den är också bra, men den skulle jag inte göra för 7. 7 tycker jag är mycket för den, men 5 är mer ett rimligt pris. Men vill ni gå helt jävla bananas och bara kunna göra såna här icon-paket, så gör det. Storchkov då, otroligt bra kort. Alltså titta på de här staten, de är helt jäkla CP. Herregud vad bra han är. Kolla, medium dock, suger 3 star weak för 4 star skill. Det är det som dödar honom lite, men kolla på de här dribbling-staten, de är helt sjuka. Skjuter man med hans vänster här, då blir det mål. Men jag skulle ändå undvika honom för 8, men det är en otroligt bra lirare. Prime Icon Player Pick. Och här blir det lite mer intressant, men det är ju dock bara en Prime-ikon. 92 plus Prime dock. Och 92 plus, då behöver vi snacka lite mer ändå. Men, kom ihåg, ni kan inte få Vieira i den här. Icon Moments Player Pick. Den här är ju också intressant. Vill man göra det, så är det såklart man ska göra det också. Den är ju lite mer safe än att göra den där för 5. Man skulle kunna göra båda. Här är också en sån här Midfield Moments Player. Bara mittfältare. Den skulle jag hålla mig undan för. George Best då. Vi kollar lite. Jag måste kolla vad han är värd på marknaden. För det här är bara hans prime. Det här är inte ens hans prime moment. Det tycker jag var lite svagt faktiskt från IE. Ni kunde väl ha gett honom prime moments i alla fall. Men hans prime går för 1,3. Vilket ändå är hyfsat dyrt i de här tiderna. Fortfarande tycker jag. Men han har ju ett väldigt, väldigt bra prime-kort. Det är en spelare som jag väldigt, väldigt gärna vill använda. Har använt honom tidigare i drafts framförallt. Men det är en spelare som förmodligen kommer in i mitt Man United-lag som jag ska använda. Puskas då är ju alltid en favorit. Och det är samma som med Storchkov. Han har i och för sig high medium, men han har 4 star, 3 star. Alltså det går inte att använda de här. Om du ska välja mellan Puskas och Storchkov, så skulle jag nästan hellre gå på Storchkov. Dels för att han är färre såna här tokens. Och Puskas kommer förmodligen gå i pension lite före, eftersom han är född 1927 och Storchkov är född 1966. Så jag skulle hellre gå på det finns lite mer utvecklingspotential i Storchkov. Här har vi dock Attacker, och jag tycker det är ett player pick. Det är ett player pick för Attacker. Men 15, när du har en Ferdinand här att kunna välja på. Ferdinand är en av de absolut bästa spelare. Älskar, hans pris måste ha gått ner nu en satans mycket. Vilket vi hoppas, eftersom vi ska använda Man United-laget som 2 tror jag. Men det är kul att se, hans prime ligger nere på bara 600 000 just nu. Så det är kul att se. Som sagt, bra spelare, Rio Ferdinand, otroligt bra. Saknar jag Gillery såklart, men en av de absolut bästa backarna. Jag skulle också vilja se Medium Haida på honom. Sen har vi 93 Moments Player Pick, som också är riktigt nice såklart. Det jag gillar att de ger oss mycket så här gambling-grejer liksom. Men vi har ju faktiskt då även Patrick Vieira, som är kanske den mest generösa jag någonsin sett. Alltså, var det inte Zidane 91 de gav ut för den här tiden förra året? Förra året fanns det inga Icon SBCs heller. Men, som sagt, det kommer ju ta ett tag för Vieira att komma ut. Det kommer ta ytterligare dryga en månad. Och han kommer inte vara lika överlägsen då som han är nu. Men det här är spelare som jag kommer att gå på. Alltså Patrick Vieira, jag behöver honom till mina temalag. För han spelar som Manchester, han spelar Inter, han spelar City, han spelar Arsenal, han spelar Juventus. Alltså jag behöver honom till alla de här temalagen. Och han har ju gått ner lite i pris. Han är bara en 2 miljoner just nu. Men jag kommer storsatsa på honom. Så jag kommer ta honom. Eftersom att det är 18 picks totalt, så kommer jag ta honom. Och jag kommer ta den här 1x25 paket som jag kommer öppna så snabbt som möjligt. Förmodligen redan i eftermiddag på stream. Eftersom att vi behöver fodder för Cantona när vi ska göra klart honom. Och vi kan kolla lite bara vad man behöver göra. Jag håller på att göra de här Sosa och de här. De rekommenderar definitivt att ni gör Cavalli också. Man kan ju dubbla dem samtidigt som man gör Icons Hop. Bundesliga, inga problem, assist. Inga problem heller med League Ö, det finnes. Men, alltså titta på det här. 7 matcher har de gjort det här nu i Squad Battles, vilket suger. Men jag dubblerar just nu Eredivisie och Silver, så det är nice. Man kan även dubblera såklart portugiser och Champions League till exempel. Så att, kolla lite om ni har lite portugiska Champions League-spelare. Vi kan kolla det i vår klubb redan nu. Om vi kanske har några. Alltså såhär, bara kolla och se om man kan sälja dem för. Vi kollar här då. Champions League-spelare. Eller vi kollar bara portugiser såklart. Nu kommer jag ju såklart inte ha en enda jävla portugis. Nej, jag hade inte det bara för det. Det är inte lätt att vara med. Oj, jävla 1-2 för William Carvalho. Du måste skämta. Alla portugiser verkar rätt dyra just nu. Det gillar vi. Och när går den här ut då? Det är ju när den här säsongen är slut. Då får vi nya Icon Swaps. Så vi är 38 dagar ifrån. Det är inte så jävla mycket. Vad är det? 5 veckor ungefär. En månad och en vecka. Det är väl när EM har kommit ut, så kanske de gör något lite fetare då. Men så att om 40 dagar ungefär så kommer vi ha Vieira i laget. Och då tänker ni så här, ja, det är jättelångt in. Ja, det är 20 juni typ. Men skitsamma, det kommer bli jättebra. Någonting som var ett jävla helvete dock var ju att göra den här La Liga-grejen. Man ska skjuta utanför straffområdet. Sluta ge oss skjuta utanför straffområdet. Jag löser det ändå, för jag hade Alexander Isak och
han är jävla kung alltså. Skriv gärna i kommentarerna vad ni kommer välja i Icon Swaps. Och glöm inte heller att likea och subscribe min kanal för mycket mer sånt här framtiden. Ha det så bra, allihop.